Varför vinner ni? Vi spelar aggressivt försvar och väldigt lagande som gör att vi får energi från varandra. Och det tror jag är avgörande. Du klev upp 20 poäng. Ja. Makalöst. Ja, precis. Är du förvånad? Det är dags nu. Nej, jag är inte förvånad. Jag vet att jag kan. Det är bara att nu släppte det så. Du uppvisar ett enormt självförtroende och ibland till och med är... Sträckte du upp armarna i luften? Ja, det behövs lite energi, extra energi och sånt. Ja, nu är det dags för ny match snart igen. Hur laddar ni om? Vi ska in och käka nu. Och sen tar vi väl träning imorgon. Lite lugn träning. Och sen match igen. Är det jobbigt med slutspelstider? Nej, det är skitkul. Är det här ni gått och väntat på? Ja, hela säsongen.